Ito naman ng Oliver. Ja. Det är nog vintrar. Wow. Se vad små. Oliver Farm, Citron Farm. Kolla vad hög var det där. Ito naman mga Oliver. Oh. Tapos yun ang citron. Ah, apelsin, tita. Tita, yun ang apelsin där. Var? Där. Det hänger. Ja, där. Nag-iisang apelsin. Det här är apelsin. Kolla. Apelsin farm. Orange. Nangapit bahay kami. Daming nahulog na orange. Citron. Det ramlar ner. Oo. Det ramlar av. Wow. Ito ang laki naman ito. Lakad lang kami. Titingin kung saan pwede mag-pasyal-pasyal. Jag petar på det så. Här. Ja, men... Det går väl att äta? Vet inte. Nej, det ser inget ut. Apelsin och citron. Och sen... Det såg mörken ut. Va? Det såg mörken ut. Ja. Men det här är ju apelsinträd. Ja, jag tror det. De ser ut så. Det är mycket som har ramlat. Ja, men de är inte mogna på långa vägar. Nej. De är gröna. Mm. De har glömt att vattna. Mm. Ito naman ang Oliver. Oh. Pasyal kami dito. Kolla vad. Oj, det är hela vägen där. Ja, det är jättestort. Det är apelsin farm. Citron och apelsin farm. Titta kami. Pasyal kami. Ito na. Natin kasi kami mapunta. Så vi kommer ut i havet. Mm. Här finns det några bonar. Kolla. Kolla. Oj, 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 oj. Det ser. Wow. Wow. Och de är mörkna. Det ser inget bra ut. Den ser inte bra ut så. Hindi kaya mamuha. Wala kayang magalit. Ay. Ang tagal maano. Uy. Pwede kaya ito? Eh, paano ko ba ito babalik? Ay nako, suso niya talaga. O nanguha tapos. Ayan. Ay nako. Ay mabuti na. Hindi naman nahulog doon. Ang dami oh.